Pandemin har lärt oss hur oerhört viktigt det är för oss människor att träffas. Vi gillar verkligen att vara på mässor, möten, konferenser, event och kongresser för att lära sig, för att göra affärer och för att stifta nya bekantskaper. Just nu går inte det. Ett sätt att lösa detta behov i dessa tider kan ju stavas digitalt möte. Här har vi tillsammans med Adapt byggt upp en tekniskt fulländad studio som ser till att du kan komma hit och göra ditt digitala möte. Vi hjälper dig med allt runt omkring. Du kan parkera runt hörnet, du kan bo på vårt hotell, du kan äta god mat och vi ser till att alla förutsättningar finns för att du ska få ut ditt budskap så bra det bara går. Så se till att din bransch syns här, se till att ditt företag syns här och se till att du får ut det du vill säga till dina viktigaste kunder. Välkommen till Svenska Mässan Gothia Towers.